Både under och efter min behandling kände jag mig väldigt ensam och det stöd jag fick, det var av min familj. Efter tuffa behandlingar och starka mediciner kände jag inte ens igen mitt eget ansikte. Jag blev sjukskriven, tvungen att flytta tillbaka till mina föräldrar och hatade att jag inte kunde hjälpa mina nära i allt det här. När jag fick mitt cancerbesked så var det som att hela världen rasade under mina fötter. Och när samhället inte fanns där med min rehabilitering så hjälpte en cancer mig.